känns som jag skriker. Så här. Fokus ikväll kommer vara trafiken här i Göteborg. Och som ni kan höra så är jag inte själv från Göteborg. Jag kommer från Malmö. Och Helena Ljusson heter jag. Och jag ska vara med här och moderera. Och lite info innan vi kör igång. Nödutgångar är där. Ifall någonting skulle hända. Lite fika och dryck finns här borta. Så jag tänkte att alla här i panelen skulle få kort presentera sig. Så bara snabbt namn, titel och organisation. Ja, förstår jag. Jag heter Marina Johansson och jag är kommunalråd för Socialdemokraterna och har ansvar för park- och naturfrågor och vatten- och avfallsfrågor. Och jag heter Theo Papagiano och jag är partiledare för Vägvalet och jag sitter i fullmäktige och även i trafikmarknaden. Sven Järgvall från Åkermännen och jag är en glad pensionär. Och också bett på det. Karin Johansson, ordförande i Stickelbrännets lokalavdelning här. Caroline Folkesson, stadsbyggnadskontoret, samhällsplanerare. Malin Riedhammar heter jag och jag är på ett nystartat medborgarinitiativ som heter Staden vi vill ha, där jag är ideellt engagerad och även jobbar inte mer. Jag heter Sofia Hellberg, jag jobbar på trafikkontoret och jag är strategisk planerare. Jag heter Olof Antonsson och jag är en av samordnare i nätverket Gimbo i Göteborg. Hej, jag heter Marian Andersson. Jag jobbar som strateg på Trafikverket i Borlänge. Och jag är också Trafikverkets representant i Mistra Future. Jag heter Björn Siersjö, stadsarkitekt här i stan. Ja, så här har vi kvällens deltagare. Så tanken är att vi kör igång en debatt och diskussion här till ungefär kvart i sju. Sedan kommer ni i publiken att få sätta er i grupper eller bara prata ihop er och diskutera det som har sagts av deltagarna. Och sen i en halvtimme så är det öppet för frågor till paneldeltagarna. Så det blir en dialog mellan publiken och deltagarna. Så Göteborg brukar ju beskrivas som en gles och bilberoende stad. Bilarnas stad ibland. Och varför är det så här? Så enligt tradition så har staden helt enkelt byggt så. Och man säger att alltså det var under miljonprogrammen som man började bygga alltså stadsöar utanför centrum. Och det är det som har format Göteborg och gjort, alltså helt enkelt skapat en ganska utpräglad bilkultur. Så från och med nu då så, och fram till ungefär 2027-2028 så genomförs en rad satsningar på dels kollektivtrafik, järnvägar och vägar i regionen. Och samtidigt så har ju Göteborg en vision om att skapa en hållbar stad där människan och miljön ska vara i fokus. Så då tänkte jag ställa en fråga till dig, Björn. Du som representerar Göteborgs stad och stadsbyggnadskontoret. Hur kan man då bygga tätt och blandat och få människan och miljön i fokus? Alltså i Göteborg är det egentligen ganska enkelt att göra det, för vi har ju väldigt mycket mark som säger mitt i stan. 4 kvadratkilometer säger man läggs igen centralt. Och vi har en vision som kommunfullmäktige just har klubbat Älvstaden eller River City som handlar just om hur ska vi bygga den här staden. Och i det så ingår det faktiskt lite grann att vi ska bli lite mindre bilstad. Vi ska bli för täta så att man kan åka mer kollektivt på ett bra och bekvämt och effektivt sätt. Och så tänkte jag höra med Sofia. Hur kan då staden, alltså den här, när man har bilarnas Göteborg, hur skulle den bilden kunna förändras? Hur arbetar ni med det? Ja, det här med bilden av Göteborg som bilarnas stad, det är lite vanskligt att prata om det så brett, för att det finns ju så många delar av Göteborg. Och till exempel i centrala Älvstaden-arbetet, visionsarbetet för våra utvecklingsområden centralt. Där har man ju sett att de stora trafiklederna, både Lundbyleden och Götaleden, det är sådana trafikleder som blir barriärer, som hindrar människan från att möta vattnet
Och man har tagit fram devisen trafiklandskapet måste förändras. Och det är ju en typisk sån del som vi jobbar med i utredning nu. På olika sätt att titta på hur kan vi överbygga barriärer. Till exempel Mårten Krakow-leden som ju finns till och med pengar för att gräva ner. Vad är det rätt sätt? Och det går man att titta på i utredningen. Vad är din hållpunkt i det hela som representant för Motormannens Riksförbund? Vad anser du om bilsituationen i Göteborg idag? Trafiken generellt kanske? Vad sa du? Och trafiken generellt också? Ja, Motormännen är ju inte konsumentorganisation för bilisterna. Det är så kärlek att vi talar i bilarnas försvar, om vi säger så. Men vi anser också att i en stad så är vi inte bara bilister eller cyklister eller kollektivtrafik, vi är trafikanter allihop. Men måste vi samordna så att vi kan leva tillsammans och att alla trafikslagen har sin funktion att fylla en stad. Så att jag är för att man bygger ut kollektivtrafiken och får staden att funka, men det måste inte gå på bekostnad av något trafikslag, varken cyklister eller bilister eller de som har kollektivtrafik. Sen att Göteborg är bilarnas stad, det har väl mera med att man bygger bilar i Göteborg kanske. Ja. Conny, vad säger du om det hela? Cyklar, cykelvägar, cykelfrämjandet. Ja, jag tycker om att cykla. Men jag åker bil också. Bil är ju utmärkt när man ska utanför stan där det inte finns kollektivtrafik på landsbygden. Så att det är inget motsatsförhållande så. Men i stan så fungerar ju faktiskt cykel och kollektivtrafik bättre. Speciellt i innerstan. Jag skulle mycket väl kunna tänka mig att innerstan stängs av för all trafik. Ambulans, brandkår, givetvis inte då, men taxi kan man stänga av för. Det finns cykeltaxi. Du kan vara lite elassisterad. Så kommer du till och med upp på gulddelen. Men det kanske inte så långt ska man inte stänga av det för att det ska fungera. För man ska nog prova det väldigt centralt i så fall. Cykelbanor fungerar inte så bra när man har gående så går det vägen. Vi har glömt detta att cykeln är ett fordon. Vi kan alltså inte cykla ihop en gående. Det är väldigt olika hastigheter. När jag går så har jag inga direkta regler. Jag kan alltså jag måste gå dit. Och bara gå åt sidan. Men cyklar jag så har vi samma trafikregler som bilarna. Vi är ett fordon och det tycker jag man ska titta lite mer på. Men hur ser ni cyklarnas framtid i Göteborg och hur ser ni att cyklandet kan göras lättare i staden? Ja, framtiden. Vi tittar inte på det här att det har inte ökat så mycket. Resorna är över 10% och det har stagnerat. Vi pratade lite om det förut. De som tycker om att cykla, de cyklar ju då. Va? Så att man kanske ska titta på vem är det som inte cyklar som kan cykla? Och det är väl bilisterna man tittar på då. Och då kan jag tänka mig att elcyklar, det är alltså trampar, elmotorn bara hjälper till. Att där går det lättare. För de som inte cyklar så är Göteborg backigt. Jag har inte samma känsla då, va? För jag var med cyklar och låga utvecklingar. Det är backigt. Ska du lämna barn så kanske man ska ha en kärra efter. Och då kan du ställa bilen, du orkar cykla med en hel assistent. Om man inte cyklar så kanske kollektivtrafik generellt. Ja, det är klart. Än bilen. Ja, kollektivtrafik kommer vi ta över, eller tar vi den mesta persontrafiken. Det är absolut klart. Ja. Cykeln är ett komplement. Enligt statistik så är andelen kollektivåkare i Stockholm större, markant större i Stockholm än vad den är i Göteborg. Vad tänker du om det, Theo? Ja,
Ja, jag vet inte riktigt vad som tycker jag. Det är så Stockholm ser ut och Göteborg är eftersatt i kollektivtrafiken. Men frågan är om det är rätt sätt att vi ska tvinga över alla till kollektivtrafiken. Det är ju inte om det är så jättebra. Men för att återknyta till det här med förtätning av staden som vi började på. Så undrar jag lite emellanåt, det är jättebra, vi har River City och vi har pratat väldigt mycket om den här visionen. Men vi har ju en ytterligare en stad i staden som ligger faktiskt runt med pilotprogrammen. Och där tycker jag att jag saknar hur man knyter ihop den staden. Har du något förslag på hur man skulle kunna knyta ihop det? Jag tror inte man ska glömma av den i alla fall och jag tror man ska fundera på hur vi liksom hjälper till för kransstadsdelarna att ta sig in till stan. Just nu är det väldigt mycket fokus på hur vi vill att innerstan ska se ut. Bara cyklister, inga bilar helst. Och sen ska vi bara traska runt här då. Och det blir lite konstigt och det är alla som vet här att vi har uppstått på grund av trängselskatten att man ville ju lägga en zon runt centrala stan först, men nu har man ju dragit ut det, så nu är ju hela stan indragen till den här utvecklingen igen. Mm. Tänkte Caroline som... du har ingen micka, okej. Hur ser ni på det? Med att knyta samman, alltså, vad ska man säga, stadsdelarna utanför Göteborg med centrum, alltså, så att man får en förtätad stad. Hur tänker ni kring det? Stadsdelarna utanför Göteborg, kranskommunerna är... En tolkningsfråga. Jag börjar med vad översiktsplanen anger. Översiktsplanen har en väldigt tydlig inriktning om stadens utveckling. Att komplettera den redan byggda staden, där det är god kollektivtrafik idag. Särskilt fokusera på byggande vid strategiska knutpunkter. Och i det här, alltså, vi behöver inte gå utanför Göteborgs stad för att ha mycket mark att bygga på, mycket mark att komplettera på. Vi har gott om mark att bygga på. Det är en glest byggd stad idag. Så potentialen att bygga, det finns mycket mark att bygga på i det som vi kallar för mellanstaden, den redan byggda staden. Genom att bygga staden inifrån och ut, bygga där det redan är stad, så kan vi få en tätare stad, fler möjlighet att gå och cykla. Kollektivtrafiken kan bli attraktivare än vad den är idag. Mm. Om man kopplar det direkt till det västsvenska paketet till exempel, hur ser du att det kan vara med och förändra situationen som den ser ut idag? Alltså det svenska paketet är en förutsättning för att Göteborg ska kunna byggas så som översiktsplanen anger. Översiktsplanens inriktning bygger på Göteborgsregionens strukturbild, hållbar tillväxt. Det förutsätter en kraftig satsning på kollektivtrafik för att Göteborg ska kunna fungera som regionens kärna. Motorn i västra Sveriges regionekonomi. Så det svenska paketet är en förutsättning. Mm. Intressant. Man säger att fram till 2020 så förväntas resorna över Göta älv att öka med 25% och antalet fordon som går i Marieholmstunneln kommer att vara ungefär 50 000 per dygn. Vad anser du om detta? Nu kom du på med mina tankar för dig. Förlåt, jag kan repetera. Det vill jag gärna. Ja, jag tänker på Marieholmstunneln. Vad anser du om den här satsningen? Ja, jag är här från staden vi vill ha ikväll. Och jag kan säga, kanske säga lite kort om vad det är bara att man får med sig. Jag får ner ett perspektiv. Ja. Men för staden har det ett medborgarinitiativ som vill skapa ett utrymme för dialog om vilken stad vi vill ha. Och vi har inspirerats några Kanada som har gjort det där. Samlat, haft massa diskussioner med invånare och samlat de här förslagen och prioriteringarna. Och diskuterat med politiker och tjänstemän. Så nu är det en liknande här i Göteborg. Så det håller vi på att utveckla nu hur vi ska göra i Göteborg.
och få fram vad staden vill ha gemensamt. Mm. Så det är ett demokratiinitiativ helt enkelt. Så det, jag kommer inte uttala mig om valfrågorna ikväll utan processerna om hur vi planerar staden. För det är det som vi... Så där kan jag ju säga att Marieholmstunneln, att, ja, och som allt annat i trafikfrågorna, att vi behöver öka delaktigheten i diskussions- och beslutsprocesser i staden. Att medborgare blir delaktiga i det här. Och det görs försök, lite dialoger här och var. Men det behöver bli mycket mer att det finns systematiskt hur man jobbar med dialog där människor är delaktiga. Och känner att man är delaktig på riktigt och har inflytande. Så det behöver vi utveckla hur vi gör. Och det behöver vi göra tillsammans, i samverkan. Som att man gör tillsammans med civilsamhället, föreningar, invånare, politiker, tjänstemän. Och där kan vi se att vi behöver förnya demokratin. Vi behöver ha en representativitet, att olika röster kan höras. Och att de kommer fram. Och då räcker det inte heller med att det är... Nu är det mycket debatt i media, GP, om trafikfrågan i Holmstunneln och Västsvenska paketet. Men det är inte alla som hörs och kommer fram. Mm. Då blir jag rätt nyfiken på om ni och Jimmy har arbetat tillsammans med dig. Ja, Olof. Har ni något samarbete? På något sätt med er organisation? Nej, det är inte än i alla fall. Nej, det låter som det finns lite liknande skepnader i organisationer. Medborgardialoger och ifrågasättande och... Stämmer det? Ja, alltså vi driver ju liksom en... Vi har ju en agenda också. Men så här, det är inte bara att vi är nyfikna på vad folk tycker, utan vi vill ju liksom bygga en tät stad. Ja, vad tycker ni om hela situationen? Vad har ni på agendan? Alltså, det är väldigt mycket. Men, något exempel? Ja, så det är hur vi bygger. Liksom, vi har en tendens att sprida ut stan väldigt mycket, kan jag tycka. Mm. Och vi har olika sorters planeringsdogmer, om man säger, som lever kvar sen liksom efterkrigstiden, hur vi ska bygga. Liksom en grannskapsinriktning och så här. Som, ja, det lever kvar i systemet. Och det blir... Liksom, det är inte riktigt som jag förespråkar den liksom klassiska staden liksom med kvarter och stora gator. Och den har ju visat sig vara kompatibel med biltrafik och med allt möjligt. Den är väldigt flexibel. Mm. Och det är väl det vi vill liksom, att man bygger något som är flexibelt. Som kan möta framtiden, för vi vet inte riktigt vad det kommer innebära. Och när du säger lobba. Hur gör ni det i praktiken? Är det något politiker och statliga organisationer och kommunen? Och, alltså, hur fungerar ett arbete? Alltså, jag känner ju väl till vad ni gör, men... Det är väl på alla sätt som vi kan. Ja. Genom insändare och debattartiklar och via internet och via drar igång stadsvandringar. Går runt och titta på saker. Liksom. Ja. Alla möjliga sätt. Jag funderar på att börja en sån här podcast, som ett radioprogram på internet. Det finns många olika sätt. Ja, spännande. Då tänkte jag höra, alltså, i princip så den här debatten måste ju vara ett ypperligt tillfälle för Jimmy också att göra sina röster hörda och kanske samtala med politiker. Har du någon direkt fråga som du skulle vilja ställa till Marina? Kring detta vi pratar om. Det är väl lite hur man tänker på kopplingen mellan Hisingen och fastlandet och så. Det tycker jag är intressant, hur man grömmar där. Ja, jag tror det grundas en hel del på det. För det är ju det vi säger, att älven är väldigt vacker och väldigt stor tillgång för oss. Men samtidigt så är det faktiskt också vad vi är. Och det är väl det som har funnit väldigt mycket på hela centrala älvstadsarbetet. Vi vet att vi behöver ha enklare möjlighet, smidigare möjlighet att ta sig över älven, flera varianter på det. Och där ser vi att Västsvenska infrastrukturen faktiskt är en väldigt, väldigt viktig förutsättning för att knyta ihop staden. Och hela paketet är också en förutsättning för att vi ska få den stad, men också den region vi vill ha, med jobb, tillväxt, en stad där det faktiskt funkar
med jobb och utbildning och ta sig till på ett tydligt sätt. Så det här paketet tycker jag stödjer det du säger med Hisingen och Vasslandet. Vi vet också att i de stora medborgardelar vi faktiskt har haft så vill just göteborgarna ha en stad som är mer planerad för människor. Inte bara Göteborg utan väldigt många städer är faktiskt planerade på ett, så att säga, på ett gammalt sätt. Och det får vi ju liksom på konsekvenserna av idag. Och där vi vill ha någonting annat. Vi vill ha kvar bilar. Bilar kommer fortsatt ha en plats i Göteborg självklart. Och vi är stolta över Volvo i samarbete med Volvo. Eller elbilar, hemtjänsten. Så det är inte det det handlar om. Men vi måste tänka på hur kan vi modernisera stad, skapa tillväxtjobb och en grönare stad. Fler parker, fler mötesplatser, det är det människor vill ha. Och hur kan vi då transportera oss på ett hållbart sätt? Ta bilen när man måste, cykla, gå, eller nya varianter man kan hitta på för att ta sig fram på ett nytt sätt. Tycker jag är jättespännande att diskutera. Men vi måste liksom nog kombinera olika slag och ta sig fram. Där bilen är ett slag. Behöver bli mycket bättre på det med cykel i Göteborg, det jobbar vi jättemycket med. Kollektivtrafiken kommer bli mycket, mycket bättre. Vi kommer kunna resa på smidiga sätt inom staden, men också utåt till andra grannkommuner. Så att hela paketet tycker jag stödjer det, jag tror mer i alla fall. Ja, vad är din respons på detta? Så jag kan tycka så här, nu har vi varit lite hovsamma och gått som katten runt hem, tror jag, kanske lite. Men jag kan tycka så här. Det som du sa Sven, om det här med att vi inte ska tumma på någon tillgänglighet för någon trafikslag, det fungerar faktiskt inte så, utan det måste då vara så att bilen får lämna lite plats. Sen håller jag med dig Maria, vi ska inte ha en bilfri stad, det är inte ens kul. Men att lite grann så blir det faktiskt så att ska vi få plats, och jag tror det är därför som det inte har blivit fler cyklar i Göteborg heller, för man har sagt att vi ska förbättra för cyklarna, men vi får inte försämra en millimeter för bilarna, för det är hemskt. Och så blir det inte förbättringar i praktiken för cyklarna, för om man cyklar så är det inte så kul att stanna tre gånger i en korsning för olika rödljus. Så att man har en dubbelhållning i Göteborg, man säger vackra saker och så gör man dem kanske inte hela vägen ut. Jag tror det är viktigt någonstans att man inser att det finns konflikter. Det är så, vi får inte plats med allting vi tänkt oss i stan. För ska vi få plats med alla bilarna så kan vi inte bygga en tät stad. Och det är ju så enkelt. Bilar tar ju väldigt mycket mer plats än andra transportmedel. Och det är det som kanske är bekymret med bilen i stan. Men även om vi har helt rena bilar, som är elbilar, så får de inte plats i stan om alla ska åka bil. Sen, massa som måste och kollegor, ja, det ska de göra också. Malin, vad säger du? Är det man måste göra, kompromissa? Ja, jag tror det. Du pratade om Göteborg och bilarnas stad, och jag kom på det också. Planeringsidealet har ju varit för bilen i flera decennier. Det är så vi inpräntade att bygga städerna, att bygga infrastruktursystemen. Och en kollega till mig som jag pratade med igår, som lovar att jag fick citera honom, han sa så här, han har jobbat med väg väldigt länge, så ja, men du vet, när det kom det här med kundperspektivet, och vi visste ju att vi inte riktigt kunde hantera det här, så sa vi, ja men kunden har alltid rätt. Och det var väldigt självkritiskt och ironiskt också, för att, och vi kom fram till det bägge två, men nu sker det någonting, det har hänt någonting med att Trafikverket har bildats. Det händer någonting i världen, det händer någonting i planeringen av världens städer. När man inte längre ser att bilen är det överordnade trafikslaget inne i städer. Utan där måste gång och cykel få komma med på samma villkor. Och till och med så att det är gående som får vara måttstocken för de säkerhetsåtgärder som man behöver göra inne i staden. Och det är det ni hör Trafikverket säga nu. Det är så chefen pratar. Så att jag tror att det kommer bli en förändring på detta inne i städer. Och hur tror du detta kommer påverka de här organisationerna som representerar idag, deras strategiska arbete? Det kan jag fråga. Någon som antar utmaningar? Jag känner mig nog lite kallad. Representant för bilisterna, så det är klart att vi inser det att säkert kan vi inte, alla kan ju inte köra bil, det är inte det jag frågar om.
för att och vi ser självklart att kollektivtrafiken det är en given del av stadstrafiken. Det är heller ingen tvekan om. Det som vi däremot är lite tveksamma till, det är ju hur man tänker lösa det här i Göteborg med det västsvenska paketet. Där är vi nog lite tveksamma till att det kommer lösa problemen. Va? För det visar sig ju det att i innerstan, om vi räknar då innanför Ingerna, låt oss säga innan den här sidan och älven då, så har ju trafiken de sista åren, den har ju inte ökat när det gäller bilarna, den har ju kanske även minskat. Och det man gör nu då bygger man bort vägren, man drar ihop vägarna så det blir en fil eller två filar, det blir mycket svårare att komma fram i stan. Och då händer två saker, antingen kommer folk att överge bilen och köra kollektivtrafik, annars så blir det ännu värre trafikstockningar. Och det vet vi inte hur det kommer att, om vad som kommer att ske här, va? Så vi är lite oroliga för detta. Och när det gäller utanför stan så är det klart tillfarterna till och från Göteborg. De måste ju bli bättre både när det gäller spår och väg, det är ingen tvekan om. Och jag tror också att det räcker inte med den. För att vi har ju idag så har vi trafikstockningar från Tingstadstunneln och ut till Kungälv varenda dag. Både morgon och kväll. Det måste också göras någonting. Va? Så att det finns många utmaningar i trafiken för att få det att funka. Så det finns ju... Björn, vill du kommentera? Jag vill ha en kort replik på det. För man kan säga så här. Nej, jag tror inte att vi har inte någon trängsel att hålla med på. Jag såg en karta över hela Tyskland, hur det ser ut med trängsel där. Det är trängsel överallt. Här bygger vi i princip byggt bort trängseln på bilarna innan den har uppstått på de flesta ställena. Och jag menar, det som vi kallar trängsel, det är inte trängsel. Och jag tror att det måste vara så att det faktiskt tar lite längre tid att ta sig genom stan med bil för att folk ska välja något annat. Vi kan köra på den här lappen så att det ska bli bättre och det ska bli bekvämare och effektivare att åka kollektivt, men det måste ändå bli svårare att åka bilarna, så kommer folk välja bilen i en alldeles för stor utsträckning. Och då kommer vi ha samma problem som vi haft tidigare. Sen håller jag med om att bilen är alldeles utmärkt på de allra flesta ställen i Sveriges land. Kanske inte just i storstädernas trafiksystem. Ja, jag har en fråga till dig, Caroline. Det finns ju en del som hävdar att Västlänken inte alls behövs. Men vad ska man göra när staden växer och klimatet förändras och vilka konsekvenser är det som uppstår? Alltså, vad anser du om det här påståendet? Från ditt perspektiv som... Ja, jag får nästan börja där jag slutade. Göteborg är kärnan i västra Sverige. Vi är regionens kärna. Det är Göteborg som, vad ska man säga, kan bidra till västra Sveriges utveckling. Kärnans utveckling är jätteviktig. Vi behöver ha en tät kärna. Vi behöver ha en attraktiv kärna för människor att vistas i, att mötas på. Och stark kollektivtrafik, mycket, mycket bättre kollektivtrafik än idag, är en förutsättning för att tillgängligheten till kärnan ska bli god. Och då menar jag sammanlägg tillgänglighet, alltså tillgänglighet sett utifrån alla möjliga färdmedel. Är det god tillgänglighet med kollektivtrafik så är det god tillgänglighet. Då kan man tänka ner bilens tillgänglighet. Så tillgänglighet i ett brett perspektiv sammanvägt. Så tillgängligheten till kärnan måste vara god. Det är en, och Västsvenska paketet och Västlänken i det. Ja, viktiga nycklar. Jag tycker att det är intressant att höra en politisk åsikt till Theo. Vad har du att säga om detta? Västlänken är dyr. Den är otroligt dyr. Och den ingår i paketet, ja. Men vi har diskuterat för lite vad den här ska kosta. Och vi vet inte om den kommer att sluta på 20 miljarder. Den är samhällsekonomiskt olönsam. Det har till och med Riksrevisionen sagt. Och det är kul att bygga grejer, men frågan är om vi får tillbaka någonting av de pengarna. Sen är det så här, medborgardialogen är jätteviktig. Vägvalet uppstod på grund av ett maktmissbruk, skulle jag vilja säga. Och
vi har inte bara uppstått för, som alla säger, att vi är bilkramar och så, utan vi uppstod på en anledning att vi har för lite dialog. Och det diskuteras en hel del i tidningarna, precis som kontoret där borta som är i tidningarna. Vi måste vara för lite dialog om? För lite dialog med medborgarna. Det var ingen som frågade medborgarna om de ville ha till exempel det västsvenska paketet. Utan det togs ett beslut om det. Och jag kan säga att Vägvalet hade stora problem också att nå fram i debatten i början, och nu har det tagit fart och nu kan man se den här debatten överallt. Och jag tror att innan den debatten stillat sig så blir det väldigt, väldigt svårt att prata om hur vi ska bygga stan. För vi har en hel stad som inte är delaktig i tidigare beslut. Medborgardialogen här också, och invånarnas delaktighet till beslut. Det är inte bara att invånarna ska attraheras och engagera sig, det är också en konst att nå ut till dem. Vissa kan man inte ha ett intresse i trafiken, men det gäller att informera om vad det som händer. Har du några tips på vad man kan göra och hur arbetar ni? Absolut. Vi är ju en uppstart, helt ny start, så vi håller själva på att kolla på de här frågorna. Men det finns några grejer som jag kan ta upp i alla fall. Och det är till exempel att man behöver gå till, man ska vara ute i tidig processen som du tog upp. Inte ta det när det har kommit väldigt långt och det nästan är färdigt. Det måste finnas en reell möjlighet till påverkan, och då måste det också vara öppet tidigt i processen med öppna frågor. Hur vill vi ha trafiken? Hur vill vi ha bostäder? Och så vidare. Och utifrån det går vi vidare. Och sen behöver vi också hur man får med inkludera människor. Då behöver vi också jobba med att inte bara som ofta gör idag. Man kallar till ett möte på stadsdelsnämnden. Inga kommer dit. Man säger medborgare är inte intresserade. Men så är det inte. Jag ser jättemånga röster som hörs. Alla här har jättemycket åsikter. Alla som är utanför har åsikter och tankar. Det berör oss. Men då kan man kunna att gå dit där folk, människor är en jätteviktig grej. Inte ha ett möte, kalla kom hit, utan man går till olika föreningar, arbetsplatser, skolor och så vidare. Och sen inkludera människor, hur ska vi göra dialogen? Och det är det som vi som staden vill ha är speciellt. Vi är ju medborgare och invånare som själva tar initiativ att vi vill ha större delaktighet och utveckling och ha dialog. Att det inte bara kommer från politiker och tjänstemän i hur vi ska göra dialogen och formulera frågorna, utan det vill att man har en samverkan att invånarna själva är med att ta fram frågorna och hur det ska gå till. Så det är ju skummaligt. Jag håller helt och hållet med dig i det som du säger, att det är jätteviktigt med med dialogen och den demokratiska processen. Men jag vet också erfarenhet, eftersom jag jobbar i samma planeringsprojekt, investeringsprojekt, att det är väldigt, väldigt svårt. Bland annat därför så jobbar vi på Mistral Future med ett webbverktyg där man ska kunna lämna åsikter baserat på Google Map när som helst. Men man ska inte behöva komma till något möte, Urbania heter det här webbverktyget. För vi vet att när vi kallar till samrådsmöten så är det väldigt mycket 50 plus män som kommer. Och då är det deras åsikter som vi får med oss i diskussionerna. Och jag jobbade en del med planeringsprocessen med Västlänken. Och under utredningsskedet så annonserade vi tidningarna, vi bjöd in till diskussioner. Vi hade gåmöten i staden. Vi hade fokusgrupper som jobbade med att titta på alternativa dragningar i staden. Hur länge höll vi på? Det är säkert någon här i publiken som vet. Vi tror att det var nära 2 år som den processen faktiskt pågick. Och vad vi slogs av då var att, men var är alla människor? Var kommer de? Varför skriver inte GP om detta? Vi har en planeringsprocess som pågår. Den är lagstadgad. Det är ett beslutsunderlagsprocess. Här nu får man komma och tycka till. Vi måste hantera detta som myndigheter. Men var är människorna? Jag tror inte alla jobbar efter klockan 18. Vi hade även möten efter kvällstid. Alltså jag var på många sådana. Politikerna vill inte. Så
Jag tror att vi behöver jobba med detta. Vi behöver hjälpas åt med det. För det här är verkligen svårt. För sen när beslutet kom, då kom folk jätteintresserade av att debattera det här. Det var vad synd att vi inte kunde få den diskussionen när beslutsfönstret faktiskt var öppet. Det här tycker jag var intressant. Politikerna vill inte. Ja, det kan man säkert säga. Kanske tycka också. Jag vill bara säga att i Göteborg så jobbar vi väldigt intensivt med att utveckla medborgardialogen. Och stadsdelarna jobbar hårt och funderar på hur ska man göra precis som du säger. Alltså, det är ju ofta så att när en fråga liksom är sådär långt borta från en, då är det, så att då är det liksom mycket svårare. När en fråga är långt borta i tiden alltså, då är det inte så lätt att bara samla till sina samtal. Men ju närmare beslut det kommer, ju mer het blir frågan. Och det oftast då också som media så snappar upp det, och då blir det liksom en jättestor fråga som kanske man har haft processer väldigt lång tid innan, men som inte har märkt så mycket. Och sen är det också väldigt viktigt, hur gör vi så att vi når olika slags människor? Det är ofta så, du vet, att det är så att de som har lätt att göra sig hörda, de gör det. Även om inte det är en hjälp. Så hur når vi de som faktiskt inte, alltså som har jättemycket tankar och åsikter, men som kanske inte tar sig till de här mötena, eller går in på hemsidor och visar i paneler om man tycker. Så är det ju. Och då ser jag att då är demokratin en viktig del här. Att vi som är politiker, att vi försöker värdera. Vi har väldigt många saker att värdera. Och så är det absolut en stadsplaneringsfråga, och där kommer vi prata idag, om idag. Och det är så att här är det, vi pratar kampen om stadsrummet, det är verkligen så. För det finns en begränsad. Det finns många saker vi måste ha på den ytan, och många funktioner. Och hur ska vi då prioritera? Ja, så att det är liksom så. Det är helt enkelt, men vi jobbar med frågan. Och jag håller med dig från staden idag. Det kan bli mycket, mycket bättre. Så är det. Mm. Ja. Då tycker jag det var intressant att höra från dig. Hur arbetar ni här i Göteborg med att verkligen fånga in alla grupper? Ofta så kan man ju... Ofta kan det vara ett lite avskräckande språk som används, alltså inom kommunen, vissa termer som kanske inte alla som arbetar inom frågorna förstår. Hur gör man själva frågan tillräckligt och för så stor grupp människor som möjligt? Alltså hur involverar man alla i vardagen? Ja, men vi måste nog försöka göra det på alla sätt. Ibland har vi debatter i övrummet och ibland så gör vi på andra sätt. Men det är ju en jätteviktig fråga, därför det handlar inte bara om att medborgarna ska känna sig nöjda. Det handlar faktiskt om en delaktighet som bygger vårt samhälle också. Och demokratin ska vinnas av varje generation, var någon som sa. Och det är faktiskt så att vi kan inte bara slå oss till ro och säga att när medborgarna de har inte tid att tycka någonting. Och det är jättefrustrerande, för att det blir lite så. Men nu, idag till exempel, är det en massa folk, och det är jätteglädjande. För det är precis så vi vill ha det. Och så kan man säga att vi hoppas ju att man ska få hit folk som inte bara, nu blir det lite äldre publik här idag, men att så, yngre och kvinnor, när kör de med publiken? Det är bara gubbar 50 plus som jag som ska, det är lite så va. Men det är jätteviktigt här, och vi har ju ett hårt tryck på oss från politikerna att ja, men ni måste lösa det här, ni måste få med det här i planeringsprocesserna. Och eftersom de är så långa och lukar på år efter år, så är det svårt för folk att engagera sig för det, så att säga, redan är bestämt och i röret. Och det är klart att det är... Ja, men vi får inte... Vi måste göra det, för att annars så blir det inte bra. Det blir inte bra samhälle. Skapa tillit! Ja, men det är ju därför vi är här och pratar då faktiskt, så att vi vill... Och om alla vet vad alla tycker, så är det början. Så går ni hem och så snackar ni i köksbordet, och så kommer vi vidare en bit. Va? Vi tar det steg i taget. Men vi påverkar ju oss i kvartalet också, men vi får fan inte vara med och bestämma. Jo, ni har varit med och bestämt över det svenska paketet. Det har ni gjort faktiskt. Nej, jag har inte riktigt, men det är ju på motorvägen borta med gasklockan. Det är borta i Frullunda. Vi bor utanför detta område. Men vi ska betala för att köra på motorvägen. Vi ska betala för att köra över det för att vi har fått prova. Kan vi få i demokrati? Det kommer att finnas tid för frågor lite senare. Vi kommer att
klockan 7 att kunna ställa frågor direkt till paneldeltagarna. Så vi fortsätter diskussionen, men du får jättegärna ställa fler frågor senare. Det är jättebra. Ja. Men då tänkte jag att nu när vi pratar om det här med deltagarprocesser, jag arbetar själv med det, men i ett projekt som heter Ung 12, och där har det varit mycket fokus på hur man involverar unga i staden och stadens utveckling och får in idéer för hur unga vill bo. Och då tyckte jag det skulle vara intressant att höra Sofia, hur arbetar ni med att översätta visionerna inom staden? För det är lite det vi tangerade på innan, att man har ofta ett språk som kan verka lite avskräckande för medborgare eller folk som inte arbetar med. Hur översätter ni visionerna och hur gör ni det, hur kommunicerar ni kring det som händer och gör det lättillgängligt? Oj, vilken bra fråga. Där som jag jobbar nu på trafikkontoret. Så... Till exempel på mannen här borta. I kranskommunen till exempel. Det vi gör, det är ju att gå ut så mycket vi bara kan. Att svara på, om det är nu insändare i Göteborgsposten och vi är med i det här med Västsvenska paketet, så är vi ju en part, staden är en part, och då är vi med på alla de möten som finns kring detta och försöker i möjligaste mån att bemöta och svara och samla på oss de synpunkter som finns. Och så finns det då en tanke om hur man kan, genom att lyssna, ta till sig och sen ta tillbaka för att överväga. Och eftersom detta är en jättekomplex fråga, så på något sätt att försöka ut och möta medborgaren där medborgaren finns i de frågorna. Men sen så är... Man ska vidareföra det. Vi har helt klart en organisation riktad för detta med talespersoner också. Men för ofta kan man ju känna som samhällsplanerare eller vad man arbetar som, att man lika mycket som man ska planera så ska man informera, nästan som en informatör och kommunikatör inom staden, det som händer. För att ibland kan det vara svårt för folk att överhuvudtaget ha en hållning eller kunna välja vad de skulle vilja säga utan att ha några förslag eller alternativ. Hur arbetar ni med det? Utifrån min synvinkel så känns det som en delvis lite nytt fenomen. För att precis som jag pratade om tidigare, vad ni berättade om Västlänken, det har funnits en planeringsgång under många år som till och med lagstadgat kring hur man gör utredningar, hur de ställs ut. Utställning och det är samråd och remissförfarande och alla har möjlighet att lämna synpunkter och så den gången har liksom varit sådan. Och det som händer nu är på något sätt att dels är vi ett jättespännande skede, utveckling av stan, så att det är många väldigt spännande frågor. Och samtidigt så det har hänt så mycket kring hur man kan nätverka och organisera sig, så kravet så att säga på dialog med tjänstemannakåren har blivit större, har växt ganska mycket på inte alls så lång tid. Mm. Och där gäller det för oss i förvaltningarna, jag kan bara prata för min egen såklart, men att hänga med och hitta nya sätt att nå ut. Utan att, för det är vi ju liksom inte riggade för idag i antal tjänstemän och så vidare. Att lägga väldigt mycket arbetstid på, utan vi måste hitta sätt så att vi hinner få något gjort, så att säga, rent arbetsmässigt och den här kommunikativa delen. Ut och både lyssna och informera, kommunicera, dialoger. Därför jag tänker bara här, Olof från Jimmy nämnde innan att ni har en egen agenda. Finns det någon form av samarbete mellan staden och Jimmy eller någon form att man tar del av varandras planer eller åsikter? Hur finns det vid tillfället? Olof, du kan inte svara. Alltså, vi skickar in yttranden och så på olika projekt och så. Påpekar olika saker som vi tycker. Så det är väl det viset. Och ett exempel, vad skulle det kunna vara? Är det allt från ombyggnader av hus till torg och
Det kan vara vad som helst. Ja, precis. Mm. Malin, du hade någonting du ville tillföra? Precis. Jo, jag tänkte på den frågan, hur ska vi få med att inkludera folk? Och ännu mer, det behövs ju resurser till det, som jag var inne på, det arbetstid behövs ju väldigt mycket resurser om man ska lyckas ha en dialog där folk är med och kan påverka. Och att det här som jag tog upp, att man behöver vara där folk är och involvera folk. När man, det finns ju massa folk att gå till dem och de är också med hur vi ska ha dialogerna. Det är att gå dit och fråga föreningar, människor och skolor och så vidare. Det, då behöver man ha tid att göra det. Och resurser. Det är det ena. Och sen är det jobba på det. Sen det andra som är en väldigt bra, det finns en deltagande budget som handlar om just att man jobbar med prioriteringar. Och det är ett sätt som är väldigt bra. För ni sa att människor kommer när det är som, när man har tagit beslut. När det inte, när man går ut med frågan tidigt. För då är det inte så aktuellt, sen kommer sent. För det beror på hur bra man har lyckats gå till folk också. Men när det handlar om deltagande budget och olika prioriteringar, det kan också vara väldigt, för det som du sa här också, det handlar om tillit, inte varför ska man delta. Man måste känna att det är en mening med att delta. Och där finns det förtroende som har många har tappat, tror. Att man verkligen använder de resultaten och de idéerna som man genererar, så att man verkligen använder det. Ja. Precis, och det kan ju vara svårt att man kommer med olika förslag, så blir det en lång lista på massa olika förslag. Och alla de här kan inte införlivas och så vidare. Man jobbar med prioriteringar så det är lättare att vara tydligt vad det är vi vill prioritera av det här. Och det kan också vara lättare att se att det får påverkan i det och så vidare. Och det brukar motivera många att delta. Ja, jag tror vi hade en till. Jo, det här med medborgardialogen är ju viktig och ni frågade Jimmy här vad de gör för att nyttra er. Det gör vägvalet också som invalda, det hjälper inte så mycket. Och det är det här som är problemet, att ska vi behöva skapa ett parti för att göra våra röst hörd? Det är ju där skon klämmer. Jag har precis avslagit en demokratiutredning som har pågått i 3 år som hade uppe de här frågorna och resultatet är beklämmande. Det handlar inte om hur medborgarna ska kunna väcka dialog, det handlar om hur staden ska tillåta medborgarna att väcka dialog. Så vi har en lång väg kvar att jobba på den tiden. Ja. Jo, men teori är så att eftersom vi har en representativ demokrati så hade det varit så att hade väldigt många människor röstat på dig, då hade du haft väldigt mycket att bestämma. Men det är inte så många människor som har röstat på dig, så att du har lite mindre att bestämma, kan jag säga. Men vi kommer att vara här allihop. Men det är så politiken fungerar, eller hur? Sen kan man också säga att det är väldigt tydligt här att vi måste göra prioriteringar, väldigt tydliga prioriteringar. Och det handlar ju givetvis om att till exempel ditt behov av att förflytta dig genom stan gentemot människor som... Men alltså, om man säger så här att om alla ska åka bil genom stan så blir det sämre luft, mer buller, svårt att bygga en tät stad. Det är det som är... Det är det som... jag menar, det handlar ju egentligen den enas intresse mot andra rätt ofta här också. Det gör det. Jag kan säga att idag så kommer 90% av alla luftföroreningar i centrala Göteborg kommer från trafiken. Så jag skulle vilja ha en sista respons på det här påståendet och sen går vi över till några små gruppövningar inom publiken. Jag kan inte låta bli, jag måste säga det lite där. Det får bli en snabb en. Ja, när det gäller luftföroreningar från trafiken så är det så att bilarnas andel av luftföroreningarna har minskat med 26% sedan 2005 till 2011. Och den stora andelen av utsläpp från trafiken, 60% utsläpp från trafiken har kommit från den tunga trafiken, det vill säga bussar och lastbilar. Bra! Vi får dela på det
om det är tunga fordon eller om det är andra fordon. Som vi vet faktiskt att i Göteborg så dör mellan 200-300 personer per år förtida död på grund av luftföroreningar, orsakat av biltrafik. Det är fakta. Det är fakta. Så att vi måste göra någonting, vi kan inte hålla på som allt har gjort, utan det handlar om hur kan vi samsas i stadsrummet. Vi behöver bilar, vi behöver cyklar, vi behöver spårvagn, vi behöver bostäder, vi behöver jobb. Vi behöver ta oss till och från långa och korta sträckor. Och då måste vi samsas och ibland måste vi prioritera. Och just nu så säger vi prioriterar det svenska paketet, för vi tror på det för framtiden, för jobb, för Göteborg och regionens möjligheter, tillväxt. Tack så mycket. Du har den allra sista sak. Sen måste vi gå vidare. Det kan du få göra. Så, tack så mycket för att ni har lyssnat på den här spännande debatt. Nu tänkte vi att ni i 7-10 minuter ska få gruppera er. Ni kan prata med personer som står bredvid er eller göra en liten grupp på 5 personer. Och diskutera det ni har hört och förbereda lite frågor som ni kan ställa nu 7. Så det är bara att sätta igång och samtala lite kring det ni har hört. Och detta är inte nödvändigtvis en lång paus, utan försök att diskutera det. I våras så kom det en rapport från Trafikverket som heter Kapacitetsutredningen. Och den tittade på hur infrastrukturen skulle behöva se ut i Sverige fram till 2050. Och i det arbetet så jobbade man med prognoser. Och de prognoserna är baserade på att vi har en god ekonomisk utveckling och att vi också har ett transportbeteende som vi tidigare har haft. Och det innebär då att 2050 kommer vi ha en ökad biltrafik med någonstans mellan 65-70% i Sverige. Och troligtvis mer i städerna då, eftersom det är där som fler människor bor. Och då är det, konstaterar vår generaldirektör, att det där klarar vi faktiskt inte av för skattemedel att bygga. En annan viktig del i kapacitetsutredningen var också att vi har ett politiskt mål som heter fossiloberoende fordonsflotta på 2030. Och det innebär faktiskt att vi skulle behöva minska CO2-utsläppen med 80% från transportsektorn fram till 2030. Och det är alldeles snart för att fråga. Ja, det innebär att vi både måste jobba med effektivare fordon, vi måste jobba med alternativa bränslen, men vi måste också minska mängden transporter. Tack så mycket. Är det någon som har någon fråga direkt knutet till detta? Eller går vi tillbaka till det vi diskuterade tidigare? En fråga här, Lotta. Vänta, du får en mikrofon här bakom. Så innan vi säger något när ni får ordet, så vänta på mikrofonen som Kjell här bakom kommer att dela ut. Ja, Malin talade om ökade transportbehov, men behov av hållbara transporter. Och jag tänker på det här, hur Hisingen är inkopplad med resten av Göteborg. Jag har svårt att se de här hållbara stora transporterna. Vi har ju transporter av varor till fabriker, vi har transporter av människor. Är det inte så att många kommer att hamna på Göteborgs central? Många fler nu när Västlänken finns. Men sen då? Skulle vi inte behöva järnvägsförbindelse med Hisingen också? Är det Malin du riktar? Ja, jag knyter an till Malin eftersom hon sa precis det här, kände jag. I visionsarbetet för Älvstaden så lyfter staden upp att vi måste öppna för att Bohusbanan kopplas ihop med Västlänken. Vi måste kunna prata om det. Det är precis din fråga.
några frågor. Nu ska vi se här. Ja. Vill du ha mick så får du gärna vänta. Jag har röst nog för att höra. Men får du prata ännu högre då? Ja, då ska jag göra det. För det första så tycker jag vi ska korrigera oss. Det här är inte västsvenska paketet, det här är västsvenska staketet. Utan det handlar om... Vi var i Göteborg nu. Du vill integrera Borås. Men du har glömt bort att du har kungen. Och på 48 år så har ni aldrig byggt ut Göteborgs spårvägar norrut bortom de områden som ni inte tar med i den här modellen. På 48 år har ni inte avancerat någonting för att knyta samman de städerna. Är det inte bättre att titta på nära områden hur man kan förbättra saker och ting istället för att kasta det så långt bort? Bravo! Någon som känner sig manad här i panelen? Inte han, inte han. Jag tycker jag vill hålla en god nivå här i publiken och fortsätta. Jo, men alltså, det är klart att vi måste göra det också. Det är bara, alltså, det räcker inte med en tågtur. Vi måste bygga ut det här spårvagnssystemet. Vi måste kanske hitta ett nytt sätt. Man har ju en utredning nu som vi ska börja med om en stadsbana, vad det kan vara för någonting. Så att det går lite fortare och lite bekvämare och lite lättare att ta sig kollektivt. Och det, alltså, vi måste jobba på i alla hörn för att det här skulle vara. Men det ena till slut kanske inte det andra, tycker jag. Nej, men vi betalar väldigt mycket parkeringsavgifter. Vart tar de pengarna vägen? Om du ska räkna på att 78 000 bilister betalar 60 kronor per dag, då tar det 14 år att få ihop 14 miljoner. Och att, om vi ska ha ett kaos under resans gång, där ni nu håller på och anstränger er hoppa köllebyta för att skapa nålsögon i trafiken så att människor ska överge bilen. Här handlar det om att ni vill inte förbättra för de miljonprogram som redan är byggda, utan ni stirrar er blinda på de miljonprogram som ni vill bygga. Det gör att vi står här på andra sidan älven och vi har inte fått någon som helst förankring på alla de här stora delarna av projektet. Som gör att Hisingen får en lättnad. Jag säger fortfarande igen att ni skapar en Berlinmur genom den här, och det kommer att leda till en lågkonjunktur på sätt och vis. Att vissa områden blir gynnade, andra områden kommer att bli utarmade. Nej, men så tänker inte vi, utan det tänker att hela staden måste... Jo, men du har ju fått upp de här bågarna, och det betyder att det står där fritt fram att förlänga tider, att höja avgifter, att beskatta folk precis hur du vill. Och dessutom att säga att 10% av Göteborgs totalbefolkning, det bor 25%. 10% orsakar problemet. Det bor 25% av Göteborgs befolkning på Hisingen. Och det finns inte en enda teater av rang. Det finns inte en biograf, det finns inte något nöjesliv. Men vi ska handahålla hamnar. Vi ska handahålla allt det som vi inte vill ha på den här sidan. Det pratade vi om redan till lunchen, just det här om Hisingen och det, att det kanske har varit Göteborgs baksida, att det ska vi vända på, det är vi ju inne på. Men det har, alltså hur vi får in det här med trafiken, jag håller med dig, det sa vi också till lunchen, men trafiken är väl en lite annan fråga. Jag tror Marina hade någonting här. Speciellt så jag inte skriver ner hela bordet. Ja, nej, jag är också Hisingsbo och jag tycker Hisingen är jättefint. Vi har väldigt, väldigt mycket bra. Vi har Backateatern, vi har Afton. Alltså vi har jättemycket fint på Hisingen. Jag tycker vi ska nog inte prata ner Hisingen. Då tycker jag det är lite trist. Hisingen har för länge sedan, skulle jag säga, haft det här dåliga ryktet. För länge sedan. Men det var länge sedan. Nu är Hisingen där. Jättemycket bra som händer. Och när det gäller paketet så innebär ju faktiskt paketet att det blir mycket mer kollektivtrafik även till Hisingen. Fler buss, tätare busstrafik, de här snabbbusslinjerna som kommer ta sig
snabbare till stånd från Hisingen. Så att jag tror vi ska vara lite mer på hur vi uttalar som Hisingen. För Hisingen är bra. Theo, du hade en respons att bara jag bor också på Hisingen. Och jag håller inte riktigt med det här. Vi har ingen biograf till exempel. Men det är en del av medborgardialogen kanske för att utveckla stan. Nu är det så här att jag tycker Marina är den som ska svara på frågorna. Och det är lite synd att tjänstemännen får klä skott här. För att det är ju det som har hänt nu. Att vi är upprörda för att vi diskuterar allting i efterhand. Och det är det som är problemet. Sen då, Björn, så skulle jag gärna vilja höra lite mer hur vi utvecklar mot Hisingen. För jag visste att vi kan bygga på Västlänken, men då kommer vi till nästa fråga och det är finansiering. Och där så tycker jag lite att bilen hamnar ju på sidokanten för att vi behöver ju den för att medfinansiera. Så att den kan inte försvinna ur stadsrummet. För mig är stadsrummet hela stan. Och vi pratar väldigt ofta fokuserat om centrala stan. Vi har en person här som har väntat länge på att få fråga. Tack. Ja, då ska jag sätta den här medborgardialogen på prov då. Jag heter Chris Heder och jag arbetar på en tidning som heter medborgare.net. Och vi sysslar med undersökande journalistik. Vi granskar en rad olika ärenden i det här västsvenska paketet i Göteborg. Bland annat bergtäkt på Adolfsberget på Hisingen och andra ärenden. Och vi har sett att det förekommer besynnerliga förfaranden i många av de här ärendena och till och med misstänkta brott. Och eftersom det är flera representanter från staden här, bland annat Marina Johansson och trafikdirektören om jag har förstått, så tänkte jag fråga er om Bullervallen i Järnbrott som byggs just nu. Nästan en kilometer lång bullervall som började byggas i somras och man tog ner en trädkorridor som var 800 meter lång och 30 meter bred. Och det besynnerliga var att beslutet om detta fattades i februari, men man meddelade de boende i området 5 dagar innan träden togs ner. Och de boende fick ingen möjlighet till samråd eller överklagan, för det fanns inget bygglov. Det behövdes inget bygglov, sa man. Och det var naturligtvis med facit hand fullständigt osant. Man hade behövt ett bygglov. Men man försäkrade om att de här massorna skulle vara helt rena. Och det står till dags dato på trafikkontorets hemsida att det är rena massor. Men det är inte sant. Man har fyllt den här bullervallen med rivningsmassor. Gamla toalettstolar, tegelsten, järnstänger, plastskrot, allsköns skit om man får lov att säga så. Och de boende i området, de har fått leva med 5 månaders tung lastbilstrafik som har skakat sönder deras väggar. Vad är den konkreta frågan? Detta är lika mycket en anmälan som en fråga. Detta har anmälts. De boende gjorde ett medborgarinitiativ och skrev till Anneli Ultén som inte svarade, utan det bollades tillbaka till trafikkontoret. Och man far med osanning. Man, än idag så medger man inte att dessa massorna är förorenade. Det är bara att åka ut själv och titta. Provtagningen har inte skett korrekt. Man har inte tagit de prov som skulle tas på massorna. Och folk som bor i området, jag bor inte själv i området ska jag tillägga, men folk som bor i området är helt förtvivlade. Ja. Är det någon speciell här som du skulle vilja rikta detta mot? Till trafikdirektören, till Marina Johansson som är en högre representant för staden. Vad är detta för medborgardialog när man kör över folk? Jag har hört talas om samråd och funktioner där man kan använda saker. Whistleblower-funktion på nätet som inte när man går in på den så existerar inte sidan ens. Nej. Vi kan väl ta till lite sånt? Nej. Det fungerar inte. Man säger att det fungerar, men man har inte skött sina uppgifter sedan Janne Josefsson kom ut med sina avslöjanden. Det har nästan blivit värre, tycker många, va? Så, är det de här från kommunen som... Jag förväntar mig inget svar, för att om trafikkontoret fortsätter att fara med osanning, så varför ska vi förvänta oss ett svar? Jag bara säger att personligen så är jag väldigt upprörd, även om inte detta drabbar mig. Och där jag bor, va? Tack! Tack! Sofia, har du
någonting du vill kommentera på detta? Från trafikkontorets... Jag vill egentligen bara säga att det låter ju väldigt tråkigt det som du berättar om. Och det är klart att vi måste titta på det. Nästa år. Ja, och det är ju så att jag är inte insatt i detta, så jag kan inte, även om jag hade velat här, gå in på det. Men det är klart att det hör ju alla här att är det så, är det en beskrivning, så får det inte gå till. Så att det är... Vi kan höra fler historier. Ja, tack så mycket. Har vi någon fler fråga här? Betyder det att du vill ställa en fråga? Nej, jag kanske ska svara på frågan, för jag blir tilltalad. Ja. Jag är trafikdirektör och vi har mycket riktigt denna frågan på bordet. Vi hade Theo väckte den i gårdagens trafiknämnd och vi har lovat att svara till nästa möte. Jag trodde den var utagerad, för vi hade den för flera månader sedan uppe. Och jag har fått meddelande att det här inte finns de farliga massorna som du påstår. Det kan vara fel. Vi har lovat att till nästa nämnd skriva ordentligt, redovisa vad vi har. Och sen är det ju så att bullervallar får vi lov att bygga inom vägområden. Det är ingen bygglov. Ja, men så hur? Har ni stått med nära trädet? Nej, jag har inte det. Jag lovar att återkomma. Ja. Tack så mycket för din kommentar. Jag ska säga, vi har en person här borta som har väntat länge på sin långfråga. Om ni vill skicka denna vidare till planen i Ramblitz. Tack så mycket. Hej, jag har en fråga. En katt har nio liv och jag har inget på mitt andra liv efter en tråkolycka. Och det var med mitt körkort och åker nu i mina buss. Då kör jag fortfarande. Det är bra med kollektivtrafik. Ja, jag har fått tillbaka mitt körkort. Men jag bor i Borås och det finns inga parkeringar som är gratis. Däremot så har kommunen sitt arbetsbaka. De har satt upp betalparkeringar som har asfalterat och sen tagit betalning. Och de har inte gjort på säkert 100 år. Och i andra givet så har folk minst 3 bilar. Då undrar jag om någon person, trafik eller kommunen kan ifrågasätta varför man straffa folk med att ta betalt, men då kan du åka ut och få en buss. Ja. Det är min fråga. Tack så mycket. Tack så mycket. Någon som känner sig manad här? Ja. Alltså, jag tror inte riktigt. Det var alltså pendelparkeringarna som man tog betalt. Och så det var. Ja. Det är så här att jag har varit inför frågan båda gångerna så är de parkeringarna en lämplig Jag känner inte till det här enskilda, men jag kan tänka mig att det är så att det helt enkelt blir väldigt fullt på den här pendelparkeringen och att det inte finns mer plats inne i Hovås för att parkera och då börjar ta betalt för dem. På andra sidan är det på min simhallen mot Askim, eller på Måskotland. Ja, jag förstår. Ja. Ja, jag vet inte mer, men jag lovar att vi ska ta reda på. Ja, jag tycker också att man ska upp och ta på och åka buss. Jag känner inte till det här. Ja, vi ska se vad vi kan göra. Jag känner inte hela tiden. Nej, alltså det är så att man jobbar med vissa grejer som känner till dem väldigt bra och så andra delar är mindre kända fält. Och när det gäller parkering så är det ett sånt fält för mig. Men pendelparkering så som den är organiserad för att vara ett alternativ för att ställa bilen och ta bussen, den är ju generellt inte något vi tar betalt för, så vitt jag vet. Utan detta är ju säkert en annan typ av parkering. Ja, jag tror vi får gå vidare. Vi har en kvinna här som har en fråga också.
Hej, Patricia Bergenen heter jag och är en engagerad göteborgare, tror jag man kan säga. Jag känner att det ni säger blir ganska svårt. Det är svårt att komma in i diskussionen, inte bara så här utan tankemässigt, om man som jag är tillväxtkritiker. Visserligen nämnde någon någonting om hållbar tillväxt, men jag tror på minskad tillväxt om man ska vara lite drastisk, vill rädda jorden från katastrof, framtida katastrofer. Jag undrar lite hur ni ser på det, om ni själva problematiserar hela tillväxtbegreppet någon gång ibland, åtminstone kanske. Sen har jag en annan sak jag skulle vilja säga. Jag är något så vanligt som en person som är för trängselskatterna, men emot Västlänken. Jag tycker Theo från Vägvalet har ofta väldigt, väldigt bra argument mot Västlänken, bland annat det här ekonomiska perspektivet som du tog upp, som jag tror du har helt rätt i, och det gäller även den så kallade miljönyttan inräknad, så tror jag att Västlänken kostar oss alldeles för mycket utifrån vad den kommer att ge tillbaka. Är det någon fråga du till någon? Ja, det är det. Jag tänker så här, för att ni pratar om, jag är också väldigt oroad över vad Västlänken, byggandet av Västlänken kommer att göra med vår vackra innerstad, som jag anser är en väldigt känslig miljö som man kommer att ge sig på. Och så pratade ni, särskilt utifrån Trafikverket där, om hur ni har liksom jobbat med medborgardialog och så. Jag uppfattar ju att vi mycket har liksom ställts inför fullbordat faktum. Och vad jag vill påpeka och fråga er om, särskilt kanske Theo och Marina, tror jag är insatta i det. Jag har ju pratat med högt uppsatta politiker som faktiskt har sagt detsamma. Att de själva ställdes i princip inför fullbordat faktum på det sättet att man från regeringsnivå sa, alltså pressade på Göteborgs styrande och sa, nu är det snabba bubblor som gäller. Vi är med och ni får pengarna, de statliga pengarna för Västsvenska paketet, om ni är med och delfinansierar x antal miljoner, däribland trängselskatten. Ja. Vi vill ha ett svar, ja, nej, nu. Kortfattat, var det så det gick till har jag fått höra från alltså högt uppsatta politiker som sitter och styr här i Göteborg. Så det här är hela till Marina och Theo. Hur ser ni på det? För jag tänker, om ni var så pressade, det är klart att det inte fanns någon grund för en medborgardialog då, om ni själva var så pressade. Ni har ju knappt hunnit tänka efter själva, har jag en känsla av. Fakta var det. Har ni något? Vill ni... Jag kan svara. Eller jag kan fylla i det du säger. Det har gått fort. Det är någonting Vägvalet har sagt hela tiden. Men alla här inne vet hur lång tid en planprocess tar, eller hur? Många, många år. Och här svänger man på knappt ett halvår. Och helt plötsligt så ska vi införa det här västsvenska paketet. Jag tycker argumentet är ihåligt att man var pressad. Man är aldrig pressad i en demokrati. Man är inte pressad i en demokrati. Man hade mycket väl kunnat dra i bromsen. Nu är det Socialdemokraterna som är här. Socialdemokraterna hade mycket väl kunnat säga till regeringen som är i opposition, vi är inte med här för folket är inte med. Men istället så fullföljer man det. Det finns ingen logik i detta. Och det är det som är problemet. Och precis som du säger, det går alltså, det är ett fullbordat beslut som sitter och diskuterar i efterhand. Vägvalet lyfte en folkomröstning. Vi samlade ihop 28 000 namn. Som var fler än det vi fick i valet. Nu gör GT samma sak eftersom man röstade ner den. Och då till vår så skulle vi faktiskt kunna nolla och komma tillbaka till en nivå för att hålla medborgardialog genom att tillåta en folkomröstning där alla får yttra sig och säga vad de tycker om just den här frågan. Jo, på din fråga då, så när det gäller hållbar tillväxt och tillväxt
problemat eller den här frågeställningen, så är det så att det är någonting som vi funderar väldigt mycket på. Vi i rödgröna majoriteten vill åstadkomma ett hållbart Göteborg. Vi vill också ha en hållbar tillväxt. För vi måste ha tillväxt, men vi tycker inte att tillväxten ska ske på så sätt att vi förstör naturen och miljön, utan vi måste kunna förena det. Men också det sociala, den sociala dimensionen måste också komma in. Hur påverkar det människor? Så det funderar jag mycket på. Jag tycker att vi har en bra hållning kring det i Göteborg. Det tycker jag. Och när det gäller andra frågan om hur det gick till med det här beslutet, så är det så att nu har den borgerliga regeringen, så har man frångått det här med finansieringsprincipen. Utan man begär ju då kommuner och regioner att vara med och finansiera, alltså delfinansiera. Och det var så att om vi inte hade tagit detta, så hade vi inte fått någonting i stort sett. Och då funderade vi, för vi hann faktiskt tänka en hel del, trots att det var ganska kort tidsperiod. Och vi är eniga, alla partier i kommunstyrelsen, att detta är faktiskt det sätt vi får göra. Vi får köpa det här nu. Alltså vi gillar det, vi tycker att det ska gå med skattepengar i kollektivtrafik. Men nu var det att vi stod inför, och då sa vi, då får vi göra det bästa. Men detta är det bästa för göteborgarna, det bästa för miljön, det är också det bästa för västra Sverige. Så var det. Vi hade tänkt att det var en ganska kort period. Så är det. Tack så mycket. Vi har en fråga här borta. Jag tror vi får lämna detta ämnet nu. Vi har en fråga här borta. Jag vill backa lite grann till föregående som pratar om parkeringar. Det byggs ju pendelparkeringar. Och det är ju avsett då att folk som kommer från grannkommunerna ska kunna åka dit, parkera och fortsätta med kollektivtrafiken. Hur stämmer detta med den pendelparkering som finns i Bäckebosmotet? De som kommer från Kungälv, för att komma in på parkeringen, så får de betala en trängselavgift. Om Backaborna vill åka till tågen i tippen och slänga skräp, då ska man betala trängselavgift. Eller åka ner på Bäckebo och handla, då får man också betala trängselavgift. De stationerna som finns där ute, jag kan inte se annat än det är ett sätt att dra in så mycket pengar som möjligt för att finansiera det. De som bor i andra änden av stan kan åka till Frölunda torg och handla. De behöver inte betala någon trängselavgift. Kan det vara så att de som bor på oss och söderut där, de som har mycket pengar och det som många av politikerna sitter, de vill inte betala trängselavgift själva. Tack. Ja, det är bra att myndigheten har löst sig då. Det var någon som pratade om ekonomi och jag gillar att prata ekonomiska. Det är ju så att trängselskatten kommer i runda slängar att dra in 14 miljarder. Västlänkstunneln kostar 20 miljarder och har en negativ nyvärdeskvot. Det är ett sätt att beräkna om det är samhällsekonomiskt lönsamt, kan man säga. På minus 9,3 miljarder. Det är alltså ett projekt som inte bör genomföras. Jag har påpekat både av Riksrevisionen och andra instanser, men politikerna tycker att det är här nu. Att få en tunnel som de har även i Stockholm och Malmö, och det är väl egentligen det som man grundar besluten på. Lika behandling. Jag tror vi har en fråga. Ja, då vill jag bara komma till frågan så här då. 20 miljarder för Västlänken. När man byggde Götatunneln slutade den på en nota som var dubbelt så dyr som budget. Om ni går in och googlar på The Big Dig, så är det ett infrastrukturprojekt i Boston. Man skulle bygga en tunnel under Boston som var 5,6 km lång. Den tunneln hade en budget på 43 miljarder. Att det finns med på Wikipedia beror på att det blev världens dyraste infrastrukturprojekt när det väl stod kvar. Och slutnotan uppgår till 107 miljarder, det vill säga 250% över budget. Och hör och häpna nu, en anledning till detta var att man byggde tunneln i torrlagd våtmark. Ungefär som lera.
Och då är min fråga, vad gör vi med pengar när vi övertrasserar budgeten med 100%? Ska vi spara det på daghem, skola, vård, eller hur tänker ni finansiera det? Kort och gott, då höjer vi trängselskatten. Göteborgs central är ett av de mest eller ett av de områdena i hela järnvägsnätet i Sverige som är, har absolut högst trängsel. Det går nästan inte att få in fler tåg på den. När man tittar på de som lägger tidplanerna i andra delar av Sverige och de får titta på tidtabellerna för Göteborgs central så tror de inte sina ögon. Det, så här ska det inte gå att planera en central, säger de. Det är alltså så många som vill köra tåg till Göteborg och från Göteborg. Så någonting måste göras med kapaciteten i järnvägsnätet. Vi klarar nästan inte dagens behov, vilket märks då så fort det blir något fel i systemet. Och det här har man ju utrett under en lång period och ett resultat blev Västlänken. Under den planeringsprocessen, alltså järnvägsutredningen, så tittade man på massa olika alternativ och det landade i den Västlänken som vi ser idag. Då kan man ju, just jag tänkte på det när du pratade om att ingen mer tillväxt. Vi vet på Trafikverket att vi behöver minska CO2-utsläppen med ungefär 800 000 ton per år om vi ska klara det politiska målet med fossiloberoende fordonsflotta. Idag kanske vi klarar 150. Världsbanken kom med sin rapport här en vecka. Det är på väg mot 4 graders uppvärmning under min livslängd. Samtidigt så är det ingen som säger att vi ska minska totalt vårt resande egentligen. Alltså det resandet vi vill ha vill vi inte minska på. Det är resandet som vi är tvungna till. Det skulle vi gärna vilja minska. Det jobbiga resandet. Men att kunna ta sig till Stockholm på ett ganska snabbt sätt eller kunna ta sig till Alingsås, det vill vi kunna göra. Och vi kommer bli fler människor och det är fler som kommer resa. Och därför är järnvägstransporter ett väldigt effektivt sätt att göra det på. Torbjörn ville säga något. Sen har vi några minuter för frågor här borta också. Så att, jag försöker respektera tiden också. Ja, tiden för jag tänker på det också, men med tanke på det här med tillväxt. Det är ju så att stan växer för att folk flyttar hit och för att folk föds här. Så jag tror inte att det kan vi inte riktigt reglera. Alltså, det är människor där vi blir. Eller kan vi reglera det? Ska vi stala om folk att vi inte får föda barn? Eller? Jag förstår det, men jag tror ju fullt och fast att vi måste satsa på ett hållbara sätt att bygga den här stan på. Då måste vi göra någonting ganska drastiskt faktiskt, för att som det är nu så är Göteborg oerhört bilberoende och väldigt många som kör bil. Och sen som jag sa innan, jag inte tror jag att bilen kommer att försvinna från stan, men alla kan inte köra bil i Göteborg och då måste vi hitta på något annat, annars lämnar ju folk i sticket. Och då tror jag att alltså där man kan hålla på och vrida varenda på siffror. Man sa likadant om tunnelbanan i Stockholm när man skulle bygga den, det kommer aldrig löna sig. Man sa likadant om tvärbanan i Stockholm, det kommer aldrig löna sig. Man hade fel. Ska vi ha tid för några väldigt snabba frågor och håll dem gärna så korta som möjligt, för annars kommer ni inte få något svar. Så vi har bara lyft en fråga. Ska man säga sitt namn eller? Om man vill. Okej, jag heter Emanuel Alfredsson. Alltså, jag kommer från en generation som är väldigt global av sig. Vi får massa intryck och vi liksom ser på andra städer som också satsar på så stort på trafik och så. Vi ser massor av, vi ser massa, ja, till exempel Japan, Shinkansen, vi ser
New York. Vi har väldigt lite tid här, så jo, och då blir jag lite så här uppgiven när jag ser på en del av västsvenska parker som heter Storkringen. Det här med spårväg till Kungälv och sånt också. Och att det är så mycket dess investeringar i just spårväg som är helt kulturellt verklighetsfrånvänt. Att man inte satsar mer på spårväg och istället på det här verklighetsfrånvända bussfilerna som, ja, som låter Borås och inte Göteborg, som då ska kunna växa och liksom få någon slags konkurrens ute i Norden, Skandinavien, Europa och sånt där. Ja, det är sant att höra. Förväntar du ett svar tillbaka? Jag väntar mig varför man gör sådana otroliga desinvesteringar i spårväg och RTS, Rapid Transit System. Ja, tack. Någon här i panelen som känner sig manade att svara på det här, just var i kollektivtrafiken fokus ligger. Väldigt, väldigt kort. Ja, jättekort. Här i Göteborg så pågick det under flera år, 2004-2009, ett stort kollektivtrafikutredningsarbete som brukar benämnas på 2020, och det resulterade i att 2009 så tog politikerna i Göteborgsregionens kommunalförbund beslutet att ja, vi ska alla jobba för ett fördubblat kollektivtrafikresande. För Göteborgs del, för Göteborgs stads del, så del i den tanken är att ja, spårväg ska vara stommen i vårt kollektivtrafiksystem. Och det är någonting som vi just nu på trafikkontoret håller på att titta på, för vi har börjat ana att det kanske inte räcker. Vi provtrycker det så att säga och tittar på. Och jag håller med. Ska Göteborg ta steget mot en storstad, så tror jag också att vi behöver titta på nästa generations kollektivtrafik. Okej, du har viftat väldigt länge, men det var någon här som har fått ordet redan. Vad sa du? Ja, vi håller oss till ordningen bara så länge. Manne, Österberg. Mycket gott. Ja, men när du tillåter tjänstemännen att lägga ut en massa dimridåer på frågor de inte riktigt behärskar, då får vi antingen ha ett nytt möte eller också dra över tiden. Tack. Det är ju så här med Banverket gjorde en bra ansats. Eller så sa väldigt ja, men, vi måste ju informera. Jag kan inte bara ställa en fråga och så få ett svar ifrån som inte har kunskap att svara. Vi har ju inte politiker här. Egentligen så skulle Göran Johansson, ex-kommunalråd, Kent Johansson, ex-regionalråd, och före detta statssekreteraren Zetterberg vara här, inte här, i Skandinavien, och 12-15 000 skulle lyssna på dem och de skulle få skarpa frågor ifrån auditoriet och ifrån sakkunskapare. Kunna. Det vore det rätta. Här har vi två politiker som försöker svara så gott de kan. Är det? Det kan vara batteriet. Eller så är det tekniken, ja, som sviktar. Ja. Man vet aldrig. Men jag menar det att här ställs en massa frågor som är i viss mån irrelevanta. Har inte med saken att göra. Vi vet om C02. Vi vet om det och det och det. Tjänstemännen har fått en massa uppgifter att luta. Men vi kommer. Men vad anser du med relevant? Enkel låg ju träda uppemot 3 år. Innan en hög flux fick ny luft. Inga pengar att jobba med det. Nu finns det pengar, men det är ju lägger regionen och kommunen 3 och värdestegen på mark ingår i de 3 miljarderna. Och sen täcka 14 ifrån Västern, så ifrån trängselskatterna. Det är ju bekvämt. Utan med oss att denna Västern kostar en dryg miljard per år i kostnadsökningar. En dryg miljard per år, kom ihåg det. Tack. Ja, tack så mycket. Nu tycker jag vi har plats till lite yngre människor i publiken också. Ja, det är min fråga riktar sig främst till Socialdemokraterna, och jag undrar
hur man tänker när du berättar om de här visionerna om ett ekologiskt och socialt hållbart stadsbyggnadsplanering och så vidare. Då undrar jag hur det förenas med att man vill riva 100 stycken lägenheter till Södra Gårda. För mig tycker jag att det rimmar väldigt, väldigt falskt och fel. Ja, svar på det. Ja, jag vet inte om jag kommer göra det så är jättenöjd, utan jag vet att diskussionen pågår och har pågått länge kring de här lägenheterna goda. Och vad innebär det, hur ska man kunna göra för att bevara dem? Och då finns det tydligen väldigt, väldigt mycket krav för att man, som man ska kunna måste uppfylla för att de ska få lov att finnas kvar, för att de finns just för den här delen. Just nu kan jag inte svara jättebra, för jag jobbar faktiskt inte dagligen just med de frågorna. Så att får nog vilja återkomma på något sätt till någon som jobbar just med de frågorna lite mer. Nu måste vi börja av, så vi har en allra sista fråga. Så Marina, om du skulle vilja ge nyckeln till mannen bakom där. Det vore lite bra. Tack. Jag har en fråga om kollektivtrafiken då. För jag bor i Landvetter. Hade det inte varit bättre att satsa på att bygga ut den för att kunna få folk att komma in kollektivt istället för trängselskatten? För så som det är nu så kommer nästan samtliga expressbussar från kranskommunen att sluta gå in i Göteborg. Vilket gör så att jag får fyra byten när jag åker in med buss, till skillnad från tidigare och ett. Alltså, inte det bättre grej att försöka få folk från bilarna och försöka åka kollektivt istället för att försvåra för oss också? Det blir till och med sämre för oss. Ett sista svar så sen måste vi börja rulla av. Tyvärr. Och då är det så tråkigt, så då är det så att det är ju Västtrafik som är ansvarig för att lägga linjer, och det är ju Västra Götalandsregionen som så att säga står för planeringen för oss och myntar pengarna. Så att där har ett jobb. Vi har ingen här från Västra Vikidrag som skulle kunna bemöta det. Men det borde ha ni tänkt på också, om ni ska tänka på allt annat. Jag kan bara komplettera. Du hade den innan och ställa en fråga. Nu är vi på den sista, så det är lite sent. Jag kan komplettera bara att frågan är ställd i trafiknämnden, och vi ska få svar på samverkansproblematiken som finns med Västra Vik till nästa. Ja. Ja, och jag håller med dig. Och 13 december tror jag vi har trafiken. Är det någon som vill ställa frågor till mig, så får ni gärna komma fram efteråt. Ja, var det de sista vi vill avrunda med här? Kvällen till ära. Jag vill bara säga att tur att ni kom. Vi ska försöka köra det här regelbundet. Nu blir det ju inte från efter jul. Så tar vi en fråga i taget och berättar av den. Just den här frågan lockade ju ganska många. Alltså förra gången så var det ännu fler människor här. Men det är jättekul, och vi vill ha det här engagemanget. Sen får man gärna liksom passa på att återkomma när vi har andra frågor som kanske engagerar, ja, även den lite yngre publiken. Jag tyckte den saknas lite här idag, men vi får väl hoppas på att de kommer nästa gång. Tack så mycket.